Han är större. Amen. Det är fantastiskt. Fantastiskt att vara här i morgon. Jag älskar att vara samman vid tyckon. Tid är min familj. Jag heter Rokar Haim. Och det som är så fantastiskt är att vi är samkomna. Jag satt och pratade med sekretär att jag har mött och börjat. Det som är så fantastiskt är att vi har ett attarlinjer. Vi är inte bara medelåldrande, vi är inte bara ung eller böt, men vi är ett attarlinjer som kommer samlas samman. Och det är fantastiskt. Det är en fantastisk organisation som Guds år har sett oss då. Att vi ett attarlinjer kommer samlas. Ja. Jag följer mig sin halva morgon. Pauli, han är prätikar och skåp på morgon. Vån. Så vi är ordentligt effektiv i morgon. Men jag saknar igen lite som här. Men det rock mig att bygga och Ola var för att klara sig att använda en middel. Så det kan lita. Men det här är något att säga att man var ättersvär. Så det är väl dåligt visst i svär av att vi först. Tror jag att det som är här i morgon. Det är otroliga störst och fantastiskt ävne. Det är nämligen det som ständer på här. Ty också är god och möjligt. Amen. Också är god och möjligt. Och det är något som behöver runga om någon anda. Om någon sinne. Tar sista mannen. Och jag har dött att inte vi starsfolk någon skola någon. Om det är. Men jag känner bara att jag ska berätta det här fram om morgon. Att också är god och möjligt. Det är faktiskt rättliga stärskor. Men hans i åren är att det gott kramast och synder för jag har egen. Jag vet inte hur det är att det är, men det är kanske inte alltid att hans i åren viskar så stärsk som det är. Men det är otroliga stärskor att inte är gode och möjligt. Ska vi se det samman? Tui onche er gode og mövelet. Alltså hatt er ikkje bare år, men hatt er livande. Og men det er så er så kvar så at det kamast for jokkar egen. Jeg vil suttja det ikke. Og det kunne være ting som gjør at det kamast for jokkar egen. Det kunne være erfaringar løyvene. Det kan være et iverfyllt sinne. Er det neka som halde mestjer okkara samtidig det, det er at vi er så fyllt vi ødlom. At vi er så bombarderet i vi ødlom. Sosiala miler, tøyen, vi høyre sånne hva er rødder, som gjør at hese i årene til kamast for jokken, som er så større enn tøytning. At ønske er mulig for god. Vi høyre det ikke. Vi leser det, men det fører ikke ordentlig inn i jokker antar. Och så blev det inte levande för Jakob. Men vi tar bruk för det att ruska upp i sin här och få det in i Jakob andra att inte är omöjligt för Gud. Att han kan göra det som är större. Att han är större. Han är också levande vän. Och hans i åren är standa och Lukas 8:23 va? Det är ta och Gabriel kommer till Maria och fortäller henne att hon ska vara vid baden och jag Jesus. Och han fortäller henne i ösning att Elisabet som är av ettles öron ska ösning ha ett bad. Och det är pura sådant i ologiskt. För det första hur Maria inte vill skämma med några manne. Och för det nästa för Elisabet och baden i ettles öron. Hetta he og hesum samanhengjunum. Sí Gabriel, tu onche er gut og mølt. Hetta er so fantastiskt. Ta handlar ikki bara um grøying, men ta handlar um frelsu, útrýan og grøying. Gut er ahua og ui tu heila mennesja. Gut er ahua og ui öllum. Öllum okkara mennesja. Og ta er fantastiskt. Og eg hugsa at
Jag husar att vi får att hitcha på ett center som handlar om att och att läsa om hur livet till Jesus var och vi själva inte att gänga igenom allt men bara lycka att täcka några lyckliga ting hur Jesus lärde och hur han gjorde. Och det ständer här på inte i Matteus 4:23 får det inte på här 4:23-25 Jesus ferais nu om allt Galilea lærte i synagogen tørra, prætika evangeliet rujtsins og grøtte hverja sjuk og allsins vøyglaga til falskina. Han var gittin om allt Syrland og de kom til hans der av i öllun sjukun som var heimsøkta av imiskun sjukdomen og plavun. Begge tøymun var sett av öllun andun, nyfalssjukun, lamnun og han grøtte teg. Det är fantastiskt att läsa om Jesus. Att han gick om och han var i mitten människorna. Och han grödde och han löste dig. Vi såg att det ständer att han prätikade rydde. Och han grödde dig kvar sjuk och all sin svojglöga. Och frihet är för ett eller annat och nyfallssjukon. Och han grödde ödlar. Och således är Jesus. Han säger att natura till er att gröa, att frälsa och att lösa. Och det som är fantastiskt i ödlens ner till det är att han är den samme. Vi gör, tar, vi där och till eviga tyger. Han är inte bröter. Och jag vet väl att vi har hörst det här flera färger. Men vi har bruk för att ta sig att och att om det. Så att det kommer in att vi får att glömt är kvar och god är. Tui att vi kan snacka om det men vi tar bruk för att få en uppenbarelse här att han är här till att lösa det, till att lösa mig, till att frälsa och till att gröa. Han är livande, han är en verklig. Och då ständer vi här om han. Ständer om Jesus säger här Lukas 18. Nej, Lukas 4 18 19. Ante herrans är över mig, ty han är salva mig att kundgöra fatakon evangeliet. Han har sett mig att gröa henne i hjärtabotten. Att börja fänga om bo om att hör skulle släppa läser och blindon att hon skulle få sjön. Att göra koa fru att kundgöra nöjar herrans. Och det är en otroliga stärsk år. Det visar Jesus åter till att han inser att gröa allt människa. Inser att gröa honom, andaliga, salarliga och likamliga. Och Jesus säger här på att ande herrans är över mig. Han har salva mig. Alltså, Jesus har bruk för Guds anda. Jesus har bruk för Guds salving till att göra detta. Guds mycket mer har vi inte bruk för det. Och så får vi göra så ständer ösning i apostlasövnen 28:32. Här som vi åter kunde läsa. Lukas skriver här på om Jesus ur Nazaret. Hur så god salva är han. Vi har lärt honom och kraft. Han som gick om och gjorde väl och grödde ödlig djävulen här i Finjivalda. Tog god var vi honom. Åter här läser vi om vad Jesus gjorde. Åter, det är så mot tingen som gick åter. Och vi kunde läsa vers om han har vers som bär stäffest åter det här. Att Jesus, han gick om. Han gjorde väl, han grödde, han löste, han frälste människor. Det är djöknu gängade, djöknu öll evangelierna. Och efter här på en, i apostlasen, så jag vet, det är löst. Och efter här på en, så jag vet också att Gud salva i han. Kan mest i det? Du vet att bruk för det här. Och i dagsens samfulla, vet att bruk för det här salvenskene. För oss när jag kunde göra det här. Du vet klarar att jag kan själva. Här kommer det akkurat samma droppa det. Men i hans sära kraft. Ja? Och ta jag fyra röga mig till detta här så kände jag att Herren har gammal ett år. Och sen till onkel människor är på ett. Eller onkel som lustar. Jag vet inte, men jag kände knappt en sån här möje. Akkurat som Ive täckade mig. En sån här möje som gör det simpelthen att jag var nöjd att lägga mig nyer. Och bara kände att det ordentligt ivetog lika mig. Och jag bara kände att Herren säger att detta var ett ordentligt omkran här.
eller omkran som lustar at Herren ikke har møtet deg. Jeg skriver med deg nye så løs at du kjenner det ting deg nye i synden om og at det binder deg nye likamlige øyne. Og jeg heter sikkert til fløyre, men Herren han ikke har møtet deg. Han ikke har taket det her tunga i synden om som har tenkt deg nye. Hetta er sikkert noe som er veldig annet høy, her som du føler at ting og sætter akkurat som gjør at du er nye ting og du føler det bondene. Jesus, han er her, og han ønsker at løse til i morgen. Han ønsker at fru er det, han ønsker at hun skal komme ut i frelse, som han har kallet det til. Amen. Så tar vi för att bjuda fram att när mötet så välkommen fram här och så kommer vi be samman. Och hvis det är någon som lyder oss som ögon känner att det är året är till tog in. Och så välkomna ringa in. Och gör det till känna. Kanske gott sms till min ögon och så kommer vi be samman. Jesus han är här. Och han inser att frälsa, gröa och lösa oss. Amen. Ja. Yeah. Vi snakket om etter ved salvingene, og jeg har vært sånn opptidsen av oss nere, kan du ha kvært merke til at vi er salva over? Tog at ta salvingen var i Jesus, ta breita nækka, ta breita åkje. Og til det samme i det, ta salvingen et eller steder, så sørger vi at mennesker vil ha frelst, vil ha lost, og til vi er grøtt. Så salvingen er her. Salvingen är nämligen att det är inte vit, men det är Guds kraft i oss som fria människor. Det handlar inte om oss, det handlar om han. Till han är större. Till han som ger värst i oss. Och Oral Roberts som är färdig att snacka lösningsrum om man har lött. Och han säger att salvingen är att du är skilder för att ta självån och filter vid Guds stort. Så ta du talar, är det god som talar. Och ta du handlar, är det god som handlar. Har vi bruk för Guds salving i det? Amen. Vi har bruk för honom. Jag kan gott röna att ha en flott tal och eller vi kan gott röna att ha en flott tal. Men utan Guds salving så kunde vi inte viska i hans här kraft. Så blev det bara en framförsla. Men mot inte här det, det är att åren inte skulle bara vara år som detta ner här, men att det skulle föra in i hjärta och det skulle bråta året. Det skulle vara människor till frälse och till gröning och till utfrågan. Så att Guds år är livande. Det är matmedje. Det är kvassarna kan två hjärta svör. Det är för in, det skiler, lir och märk. Och dömer om huxan är rajastans. Så Guds år är livant. Det är fär in och ta viskar. Och i all det hvis vi färra vad gör det här så har vi då sen finnje missionsbojne så märker att det är ösen för jokon. Vi är ösen kallad till att göra det samma som Jesus gjorde. Det är inte bara näka som är en färden tog, men det är näka som är aktuellt och i det att Jesus han viskar. Och att han vill att vi skulle viska på samma måte och i hans herra kraft. Tog att ta börja vi mer är givet allt vald av himliga gör. Alltså det handlar om han. Han har funnit allt vald av himliga gör. Det vill säga att vi må veta att det är han och i åkon. Färd tog och ger allt folkastlade lärsvänner. Døy betøy til navn fægersens, sønnerens og høyre andans, og lære deg at halde alt og jeg har bøy i tikkum. Og jeg er viktig om alle det er, lykke til enda togjørene. Altså at det verset begynner vi at han er alt valgt, og det enda vi at jeg er viktig om. Men i midten her stender det at vi skulle være ute og gjøre lære, vi skulle bo og vi skulle lære. Og jeg har så fantastisk vis når vi ser oppfyllingen som vi har i samkomne, at mennesker kunne være oppfyllt, og det brenner i åkken at flere folk skulle si jeg ikke blir oppfyllt, jeg ikke blir en lærersvanner, et eller annet at
Jeg ønsker jeg fyller ikke omkring opp. Du tar oppfyllet vi til det som god du kattler oss til. Oppfyllet vi til hans herre på. Jeg fyller ikke opp på. Ikke bare at vi er passiv og møter hver sånne, men at vi ikke gjør noe konstruktivt. Vi ikke gjør mån. Så det er at ånden kunne komme og oppleve hans herre kraft. Oppleve hver han er. At vi kunne være pastor av oss ned. Og i Markus 16, misjonsbonden her, her stemte ferdig ut i Atlanthøymen. Prætis evangeliet for ötlens skapningen. Han er trur og vi døptor skal være frelstor, men han er ikke trur skal være fordømtor. Og hese tekjen skulle fylgja tøymen og tryggva. Og i navnet Moinon skulle de reka ut eller andar. De skulle tala av nudjon tungon, de skulle teka ormar opp i hendrina, drekka de øydor skal de ikke seka de, og sjuk skulle de leka hendrina, og de skulle være grøtt. Det er fantastisk år, og ja, jeg har yngst at vi opplevde å nekve mye av oss ned. Jeg hadde vidt opplevd en parst, men vi kunne vekse oss utrolig nekve oss ned. Og handle på disse lyftene som vi da finner. Og etter her bort, og i mye noen navnet, det er ikke i Paulas navnet, det er ikke i Byggvas navnet, men det er i Guds navnet, og Jesu navnet. Og Jesu navnet skulle vi legge hendene av sjuk, og det skulle bli frusk. Så det handlar inte om oss, det handlar om han. Det är att inte är god i omövligt. Inte är god i omövligt. Och ja. Jag lönjast ordentligt efter att släppa att sucha god visk med lakon. Och nu är kommande vik och så blir det här seminariet vid Rune Borgse. Och jag vill bara, alltså på att alla är haxan. Jag var vidt sucha för det här med er. Och det var så fantastiskt och spännande att bara se det här. Och känna hur så god bevekar sig med någon. Hur så hans kraft verkar i med någon. Här vi så människor blå gröt, här vi så människor upplever hans närvaro. Och han ger öliga gåvor när han talar så stäcker han av och så tåsar han kunskaper och ut ett labyrint för omkron. Han viskar och ger kraften. Och jag vet inte hur gusse negativt utstyr detta här. Att Gud ska viska med någon. Vi syns en kraft, vi syns en anda, vi syns en närvaro. Men han inser att vara här. Han inser att vara här med någon. Men vi först i oss ju hur snäck vi inser det. Då vi tar det så gott. Vi tar det så behagligt. Vi tar det Vi kunde gå i mokken lika som att han förtjänar fasad och vi tar det fint. Men god inskjör att nema vi åkken, att fru åkken och att gröa åkken andaliga, salaliga och ligamliga. Det som vi har vid till skoj nästa vik och det kommer att uppleva detta. Att god för att viska och hälsa och trim och ökna. Så, hvis du inte har tecknat det så håll dig frisk när du är ute i morgon och middag. Men pröva att huxa med dig. Hvordan är det inte du att Gud ska viska ut din liv? Hvordan är det inte du det? Inte du att offra tid till det? Eller kommer allt annat fram om? Jag håller dig en aktuell spurning och idé. Då vi är så upptäckta. Vi har så mycket. Och vi fyller om vi så mycket om att at disse årene, disse sannlagene, det kommest og gjør hva sinne. Og gjør hva liv. Så er det det her. Hvordan gjør vi dette her? Jeg kommer inn og heter i naturlig. Jeg vet at det er et innskyld å ha åkken øtlån til å oppleve mer av Jesus. Til å oppleve mer av hans nærvær. Vi leser Nekko i kapittel 11 i Brevbrevnen om at det er at suttje det er skjønnelige og gjøre det er umulige. Årsaker med, men og i vers 22,
stendur det her verset. Vi trygg for Moses ur Egyptalandet og rattes ikke vrøye kongsens. Tog han helt av som han hei seg inn og skjønnelige. Prøv å huske der, jeg oppgjønner ikke av Moses. Jeg skulle fære vi uistrøsfølt ur Egyptalandet og løye deg inn ut av lovet i landet. Prøv å huske alle de motstøve som er her. Mennesker skulle jeg si, så var det fullstendig og gjørligt. Tog jeg fære, han var her alle togene og tralka i fæltje og ville ha det her at arbeide. Men det stender at Moses, han hei seg hin og skjønnelige. Vi kunne suttje til og skjønnelige. Vi kunne suttje fyre og kunne at han er større. Han er større enn omstøvner. Han er større enn det som forar okon, han är större än okkara avbjörningar. Amen? Ja, men det spurningar, kvart är det vi suttja? Ta vi suttja det och skönliga, så kan vi göra det här omövliga. Inte okon själv, men det handlar om han. Han är större. Amen? Och det är fantastiskt. Jeg ble så opplitt av jeg hukse om meg her, at han er større. Og stender øyne i et trygg, vi er fått visse om det som vøvner verer, samføring om tar luder som ikke er rasutje, eller som ikke sast. Men til er det her, at det skal akkurat som en oppenbering, og Moses, han fikk en oppenbering av hvor god vær, og at ikke vær og gjør litt for henne. Og han opplevde det her, at suttje det, og han kunne gjøre det omøvelige. Og til det samme galdende for oss, at har vi suttje god, han som er større, han som er skapt i alle gjør, da vi suttje han, og vi gruper det, så kan vi flyte oss utrunde, flyte oss inn i det som han langt hever vunnet for oss, langt hever vunnet syre. Og jeg har selv opplevd noen av sånne ting. Og et glimt av sånne ting har jeg opplevd. Og ta videre, nek av det kom. Men ta i lakna ned for, ja, hva er det nå? Men 23 år siden, søtte jeg at jeg skulle takke høyle var resten av livet noen. Og at vi, eller jeg skulle ta øksle og høyle vei resten av løven som gjør det, at vi ikke kunne få mer bøten, så kunne de slime til tals vi at, ok, til det. Men jeg sa at det er ukjennelige. Jeg sa at Gud var større. Og jeg trodde at Gud var større. Og vi trodde sammen at Gud var større. Og vi opplevde det som lakene har skjedd, det er omøvelige, det blir møvelig. Det er ikke er god og omøvelig. Amen. Og vi fikk jo tver jenter av treet. Peter var den eldste, og så fikk vi tver jenter av treet. Som er et bønarsvær, som er et, en vittnesbord om at Gud er større. Gud er større enn noen avmarsinger. Og vi kunne hytte på dem og sødde det som Gud ser i noen livet. Og i mån til det som er menneskjenslig. Til han er større. Det er så fantastisk. Og vi har så nekvast at takke for. Det betyr ikke det at vi skulle køre laknene til viks, men vi vet etter hvert, lakner tar arbeid for så mye søk som god. Og jeg har haft så nekve laknene å gjøre, og har vi enn vi laknene å gjøre. Og jeg heldte faktisk at det er et anbo i Guds hånd. Som arbeid, sammen med Gud. Det kan være i imenskens støvn at Gud sier akkurat konkret viktig, gjør hatt der. Og det gjør det noe som i munnen før, at jeg kjente at jeg skulle lette hele veien til Søyes, og lette det være. Selv om laknene sa at jeg måtte ikke gjøre, så kjente jeg at jeg skulle gjøre det, men jeg fikk et konkret år på det. Jeg kjente så tydelig det her en gammel år. Og på at jeg skulle gjøre det.
Og jeg gjør det i samstarve vi laknene. Tar hukt og etter meg og fyllte ved meg hva det hendte til å leie med sin i av. Og det hendte ansj. Tølene får ikke langt nye, og langt funksjonene kommer. Langt funksjonene var nye av 38. Det får ikke langt nye. Men det som så hendte til jeg ble på veien ved Mario til neste dødsene, eller til første dødsene, men til neste bøttene, til at langt funksjonen får opp på halvt rusk. Og det var even naturligt. Det var allt annat än det som laknaden hade sagt. Du tar vanta och faktiskt det motsatta. Så ut i förhållande så kan Gud tala och ge ett konkret år in i dina stöv och vad du ska göra. Men lakna vysenden till något som Gud har givet. Och till en vysdom som Gud har givet laknaden. Det är fantastiskt. Jag får fortälla att det kan vara om den här mannen här som heter Earl Roberts. Vad är det att ni kan känna? I och byggt vi har Alicia universiteten som heter Earl Roberts University. Byggt vi har Alicia teologi och jag har Alicia Master of Education. Och jag suttit upp till den där mannen tog att han är inte kvar som helst. Och han är en färger till tog karismatiska vetingarna. Som är värd om Adlanheim. Han är född i 1918 och dejer i 2019. Men han har en otroliga starka vittnesbörd. Och jag vill fortälla dig om några synder om hans här bakgrund. Tar han check av min namn så var han tröttor av det andaliga. Och har i hoa gängat sin egna vän. Han ætlaði at fara að lesa til að sæk fyrir að lukka som appen. Sjöld om han innast inni visti at han hei et innara kall til nekka anna. Og ta i Earl Roberts var ungur under 1935, så gjördes han deia sjukur av tuberskulum, lunga tuberskulum. Og andjan høylevavur var at fua. Så her var ikke nekva gjerra. Og da jeg ble oppdeget, det var faktisk mye mer enn han gjør det utrådt og var til en dist. Da jeg ble oppdeget, så visste det seg at han var kommet til det sørste stadiet av hans hervelige sjukene. Og i 5 måneder så la han og sveva i middelen løyve deg. Og en dag da han la her, sånn kom søsteren inn i kammeret og sier noen år som brakte hans her løyve, tog hun sa han ikke. Att Gud är större. Hon säger igen, Oral, Gud kommer att gråa. Omfram till att han struttes vid sig här vid sjukarna så var han känd som det yngsta barnet till pappa och mamma sinne som stämmer. Han stämmer så illa att han kunde nästan inte klara en vanlig samtal. Papen han var predikantor och han var ganska synd konservativ och medan mamman hon tror ju på gröjing och hon gick ut och bä i mitten grannarna och folk upplevde under och sen tar hon bä för sjuk och hon tar sig gröjingen i livet ja oral och tar sig trygg att Gud var mentra gruan och att han och hon profeterar ju sen ur att han får att ta sig till näck människa. Og jeg ser støv, og her som han la deg sjukker, så kom han så lengt ned. Han var en stor mæver, 120 cm, og vi er 45 kilo vanlige, men han var kommet helt ned av 54 kilo, så kom det atle gå siden han sa ut. Han var kommet av deg strå. Og jeg ser støv, så kom eldre bortkjansere, som ikke var tryggvande til å ta. Han kom etter noen, tog han i hørst, og måtte vekinger møte. I bynum. Og han kom og tok på Jason, bæra han ut av bilen. Han ville bæra hæva han til etter vetingarmøte. Og av etter vetingarmøte, her som han ble grøttor, så taler jeg Herren så tydelig av igjen og sier, Oral, jeg skal grøa til, og du skal teka mine grøande kraft til du ikke atterlig. Og Gud sier, Øysten, du skal bygge meg et universitet. Her grunderleie, ska vara myndelöjde, min myndelöjde och hela jant. Störst, ha? Och hans möten så upplevde han Guds gruande kraft
og ta han blev bien fyr. Och han började ösna att tåsa som vanligt. Han blev pura fria och ösna från stämmen. Och tar nästa månad så styrsna han attor till fotla styrst. Och jag har alltid att det är en så fantastisk och stärska vittnesbord om att inte är omövligt för god. Och han är en mävor som var vid till att häva hese väldig och vetingar mötene runt om i heimen hon, särlig USA, här som han prätikade och upplevde under och tecken. Och det är inte så länge sedan. Men människor i rådlesal är blind och dejv och han upplevde under om han är under. Och samstundet som han var vid till att bygga efter universitetet här i Tulsa, Oklahoma. 22 byggningar alltid det var som han byggde upp. Och det är fantastiskt att komma här. Bara komma till stället och uppleva Guds närvaro. Och just nu, så längt att han har. Jag var här faktiskt i 2009. Han dog ju i 2009. Och allt det här, det är just nu, det är att jag kan ska tala. Just nu, jag är till mig, det började jag faktiskt 1988, där jag var född. Det började jag just nu med att ta in. Och han dog här då jag var till samma år som då jag var. Så det var också en speciellt. Men jag kom här och uppleva närvaron av bara stan. Jag vet inte om det har sett den här. Men här är sådana bönar händer. Gjördar på ur kåpar eller jag vet inte kvart. Men sådana bönar händer här på en. Ordliga stora bönar händer mitt av ökena. Tog att han visste att bönska till att det handlar inte om han, men det handlar om han. God är större. Och han är, finns ju en uppenbering av oss här, att God var större. Men vet du att God är densamma. Och i det ösen. Hans är kraft är densamma. Och han är ösen och särligt kall och en särlig attlan vid här. Spurningen är om vi tar upp det, om vi tar hungra efter att känt kvart är tvitt kall god du med. Kvart kan du bruka med till? Och jag tycker att god han vill visa det efter. Han vill visa det efter så att han ösne kan bruka det. Att du kan viska i hans röjtje. Att du kan viska i dagligen och i hans kraft. Och jag har jag vill säga att jag visste hans kraft det är inte bara söndagsmöt. Jag känner mest att god att jag visste i hans kraft i dagligen kanske mest i dagligstånd och så står hon i tjock. Här sitter jag ofta vi kanske mest kvinnor här torse och bie och här som jag upplever att god han utfrågar att han löser och att han hjälper och gröjer. Och det är fantastiskt att vi kan viska oss ner. Inte i oss själva, men i honom. Och att det kan stå ösen göra. Och i tunnen dag till dig, här som du är. Du är skola, eller arbetet, eller kvar du är. Så kan du täcka hese tingene till tunnen. Och i hans ära kraft. Så att det är inte i oss själva, men i honom. Halleluja. Tack Jesus. God han inser att manifestera sina kraft. Och han inser att vi lunchast efter resan, att vi tista efter resan. Och min bön är att en toste ska vara och tyd och hjärsta efter att sudja mörja av Jesus. Efter att sudja mörja av hans kraft. Då är det ständer att han som tister kommer till mörjan. Så god han vill ha den här långsynen och öka hjärsta efter att vi vilja han. Att vi vilja söka han. Att vi vilja dreja hans här rygen i till och. Att vi ska börja rösa honom upp nu. Jag vet inte hur stor hevet är det. Men Jesus är här. Jesus är här och vill möta det här. Här som du ärst. Jesus är här och han vill möta dig under törve. Men han vill ösna att du täcker ett troarst i det. Och säger att
Jeg vil være et ambo. Jeg vil være et rørskap og uten i hånd, Jesus. Jeg vil være vi til å manifestere at hun har kraft her som er. Ikke på grunn av mer, men på grunn av her, Jesus. Jesus, jeg takker deg, Jesus, for at du er her. Jeg takker deg, Jesus, for at du att hon nämner vi människor det. Tack så Jesus för att du lägger en locksel och jag kom. Efter mörda det här, Jesus. Jesus, vi inte har suttit här. Vi inte har suttit, Jesus, att du är större. Och att du inte, Jesus, att vi tracker ut och ut henne lyfter. Ut och ut, som du har gatt locken till, Jesus. Jesus, vi prysa deg. Fyre at ønske er omøllet for deg. Jesus, vi bygger for deg. Ta imen Jesus som kjenner seg mødleisen. Ta imen som kjenner seg tenkta. Jesus, takk for deg. At du en salving bryter oss. Og feir, bare takk deg for deg. At du en navne så jag vill säga tack till dig Jesus för att åker och störst som du inte kan slösa. Tack Jesus för att du är närvarande och din salving bryter och åker akkurat nu färg. Färg pryser där för att människor vill fria Jesus löft och färg. Tack till dig för att gröjning är här. Tack till dig Jesus för att du inte är Jesus. Nej, kommer du vid Jesus. Och Jesus vill bara inte tacka dig för att vi är och grött ut och in och svaren. Vi ska tacka dig Jesus för att du är vunnit syren och att du är större Jesus. Jesus, vi prysat här. Jesus, vi prysat här. Tack Jesus. Allora, kom du bara upp. Tack till dig Jesus. Tack till dig Jesus. Visst du är här som hur bruk för att vi bia samman. Att vi lyfter att du inte hör upp för Jesus. Och du inte bara att jag känner att det är ett frälse. Du hör dessa tingarna som jag nämnde i Janne. Så förbjöd jag att jag bara komma fram till Jesus. Så han är här och vill möta det här.